Välkomna till Live, programmet för levande rock. Ikväll går det undan för vi ska höra på Psychotic Youth som en gång startade i Kramfors men som numera finns i Göteborg. Inspelningen är gjord på Stadt Hamburg i Malmö. Okej, vi är klara. Ingenting är helt längre. Stopp här! Right.
Tack så mycket. Ganska kul. Det duger till jazz. Jag kan ta en låt från... ja... Are you ready?
får man lov att börja med att ställa en sån dum fråga som varför ni heter Psychotic Youth? Ja, det får du. Och vad svarar ni då? Ja, vi är ju lätt hysteriska. Det har vi ju alltid varit. Eller det har väl alltid legat latent så. Men det är först när man flyttade till Göteborg då den här, kände den här storstadspulsen som man börjar fatta det, va? Att man är rätt psykotisk egentligen, va? Det hade liksom inte brytit ut när vi bodde uppe i Norrland när det var lite lugnare tempo och sådär. Men nu ja, det händer ju att som Jörgen var ju nära att bryta ihop på soundchecket idag. Igår så var jag rätt farligt till. Du brast igår. Jag brast igår i något sammanhang. Så att ja, vi är lite smått psykotiska faktiskt, hela bunten. Och sen spelar vi rätt hysterisk musik, så vi tyckte det var ett passande namn. Ja, det är ju väldigt energisk musik, men någonstans så i det här dönet och skramlet så finns det ju verkligen popmelodier. Ja, jag måste ju säga det att nu när folk lyssnar, att jag tycker det är väldigt orättvist att jag menar, jag har ingenting emot punk. Jag har ingenting emot punk någon av oss, men liksom vi har ju egentligen inte mycket av punk över oss. Okej, det går jävligt fort, va? Men jag menar, vi spelar som det är nu, tycker jag vi spelar rätt fina popmelodier, så var okej, en otrolig hastighet bitvis, men jag tycker inte vi har så mycket punk över oss, har vi det? Nej, jag tycker vi spelar ren pop och ibland lite rock'n'roll då, så här ren rak rock'n'roll, men det är inget pop eller punk över det. Det är snarare att vi slänger på en jävla massa fast och kör i 45 varv. Men det är inget punk över hela, för punk definierar jag lite grann som att lite så här nybörjargrej eller någon, ja, kanske inte riktigt, men det är inte alls, vi gör pop, vi spelar pop. Gitarristen, låtskrivaren och sångaren Jörgen Westman och basisten Gunnar Frick i Psychotic Youth, som dessutom består av gitarristen Magnus Nypon Nyberg och trummisen Kent Sjöholm. Vi återvänder till konserten på Stadt Hamburg i Malmö. Ni har redan hört Some Fun, I Want It Now, Another Stupid Jerk och Won't See Me Crying. Här kommer nu avslutningsvis Julie, Cindy, John Wayne Has Left The Town och TVI. Jag ligger på King Arne-listan ett tag, jag hört. Julie! Chance to watch them catch a string. Julie's acting out of fear. Julie's not scared. She felt like a dream before she crossed her way. Julie got some truth and we will lay down on the bed. Throw a bump and get it close, confused and fired. Julie's acting out of fear. Julie's not scared. She felt like a dream before she crossed her way. Well, I'm just trying to understand. Yeah.
Hamburg. Vi tänker ta en låt om en gammal hjälte. Gammal fet avslag hjälte som är död. Så där jag säger om att jag är kul. Hur ska jag se hur jag ska för? Well, you and the not just true. So you got this man, got me fooling around. So you have to let it all. Now you see it all, it's a kill. Well, it's fun for me, yeah, yeah. Well, you shoot my head off too. So you got this man, got me fooling around. So you have to let it all. Just like your winners let me down. It all looks at you. Why is that flower so back to you? Well, you ain't all that just true. So you got this thing from the fool around. So you have to end it all. To fight your way to the town. To fight your way to the town. It all looks at you. Who is the fool? Well, you and the not just true. So you got me this time. From the fool around. So you have to end it all. To fight your way to the town. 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 Now! To fight. Hoppas ni känner igen det här. Yeah.
Tack ska du ha. Det här var programmet live alltså med Göteborgsbandet Psychotic Youth i en inspelning från Stadt Hamburg i Malmö. Producent var Magnus Gerten och musiktekniker Ove Nielsen.